V75 lördag 28 september. Niklas Lindstedt heter jag som vanligt. Det är V75 finaler på Solvalla samt uttagningar till Europaderbyt. Det här gör som vanligt i samarbete med travstugan.se och även direkten Ryd Linköping, där man kan köpa samtliga mina andelar och även många andra tipsters andelar om man vill vara med i slagkraftiga system. Jag tänkte inte prata så mycket längre idag om det, utan vi går direkt in på V75-1, där jag tycker det är klass 1-final, 2140 auto som sig bör när det är finaler, och jag tycker att nummer 6, Ike Schörmer, är omgångens bästa spik här direkt. Varför då? Jo, jag tycker väl kanske att de två hästarna som kapacitetsmässigt har visat sig bäst här är nummer 6, Ike Schörmer, och nummer 10, Burning Man. Däremot så i finaler så brukar spåren vara extra avgörande. Utöver att det är vanlig V75 så är det finaler, och spår 10 är inte lätt att komma till från i en sån här final. Och min analys av loppet är att nummer 2, Aras Kando, tar ledningen initialt för att sedan släppa till Ike Schörmer som kommer komma dundrandes rätt tidigt. Och därefter har jag svårt att se vem som ska sätta upp tempot utvändigt. Just nu sträckad till ungefär 30%, lite drygt, och jag tycker att det är omgångens klart bästa spik i nuläget. Ska man ändå gardera på så kan man ta med Burning Man som är bra. Nummer 7, Underworld, som har gjort det väldigt bra. Fleming åker upp med den här hästen, och den har faktiskt varit ganska okörd när den har vunnit sina lopp i Sverige nyligen. Vill man ha en kantboll kanske nummer 15 i Afrika, som eventuellt går första gången med jänkarvagn, vilket såklart är intressant. V75-2, uttag till Europaderbyt, även här 2140 auto. Jag tycker väl efter strykningen av Campo Bahia att det här luktar helgardering lång väg. Jag tror jag kommer göra så. Det blir väldigt billigt eftersom det bara är 7 startande hästar, och jag har lite svårt att se vem som är favorit, för just nu torsdag runt 17.00 så är Campo Bahia fortfarande streckfavorit trots strykningen, så jag är lite tveksam på att reda ut vem det är som blir favorit, men oavsett så skulle jag säga att den är i fara. Har man inte råd att ta alla så skulle jag säga att man kan ta ett Sevs B med Björn Goop, väldigt kursförstärkt. Nummer 4, Forfantone Am, och nummer 7, Global Welcome. De tre är väl de som är första hästarna för mig i A-gruppen då, om man har någon sån. Men jag tar alla och hoppas att det blir lite skräll här. V75-3, också uttagningslopp till Europaderbyt, samma distans. Här är jag fortfarande lite osäker. Man skulle eventuellt kunna spika Cab Lane som är favorit just nu, för jag tror att det är ledning från start, och därefter kan det vara spårning runt om. Däremot så har vi med nummer 7 här, Graceful Swamp från Finland, som har i år startat 11 gånger, vunnit 10, och förra året startat 18 gånger, vunnit 15, vilket inger respekt. Även om det inte är någon alls samma, vad heter det, konkurrens i Finland, så tycker jag att det är väldigt intressant. Man skulle även kunna vända på det och ta en helgardering här också, eftersom finnarna är lite annorlunda i sin körstil, och det brukar vara körning hela vägen, så jag är inte helt främmande för att Cab Lane tar ledningen och därefter kommer Graceful Swamp och trycker max gasen i botten hela vägen ifrån dödens. Skulle så vara fallet så kan ju vem som helst vinna här, och antingen så spikar man då nummer 1, Cab Lane, eller så tycker jag att man faktiskt kan kosta på sig att ta med alla här också.
och hoppas på en skräll. Till exempel nummer 5 Kennedy. Eller Donatella Garbo med Urjan är ju väldigt intressant också. Man kan prata om alla hästar här. Star of Miami nummer 6. 4 miljoner insprunget. I och för sig ett sto mot hingstar men kan räcka. Avdelning 4. Voltstartslopp 3140 meter. Och här är det ganska jämnt sträckat mellan Make the Mark, Viking Brodde och Melby Granat. Jag tycker väl kanske att man ska ta de tre, väl alla måste sträck. Så om man inte hittar någon idé och spikar någon av dem. Normalt sett så skulle jag ju vilja spika Make the Mark, men senast så var han dålig, fel att säga, men jag tycker inte att om formen hade varit intakt att han skulle ha packat ihop så från ledningen och blivit nedbrottad av Sorbet på så som han blev. Så eventuellt lite formtapp där då. Nummer 8 Acas pratade jag om förra veckan. Satt då fast med rubbet kvar. Den kan vara kul att ha med. Tillsammans med Viking Brodde där så har vi ju Cold Trader som jag tycker är lite intressant. Gör alltid bra lopp, dock startar den oftast i Norrland, så lite svår att sätta in här. Och nummer 13 Perfect Dynamite tycker jag är ständigt underskattad. Kliver snart upp i guld också. Ja, jag tycker väl kanske att man ska plocka på lite här om man inte hittar någon favorit man vill spika. Jag hittar egentligen minus i på alla favoriter, eller alla de som är hårt sträckade här. Bland annat att Melby Granat står rätt dyrt in i loppet. Inte jättebra pengamässigt. Viking Brodde är inte att lita på, och lite frågetecken på Make the Marks form. Avdelning 5, klass 2 final, lägsta klassen, även här 2140 auto. Här har vi ett par hästar som är ganska hårt spelade, vilket man kan förstå. Däremot så tycker jag väl kanske att nummer 4 Perfect Dynamite är lite av en favorit i fara här. Sett till att han var nära att åka dit på auktionsmässigt senast och tappade allting till slut. Det här är ju en häst som är mer stark än snabb, och jag är inte helt övertygad om att han hinner med när de drar upp tempot bortåt sista där bort till långsidan. Då tycker jag kanske att man kan kosta på sig att sträcka nummer 2 Running Like Hell, som jag tycker har sett väldigt bra ut. Och Istanbul Boko tycker jag är väldigt intressant också. Väldigt bortglömd just nu faktiskt. Som har varit stor favorit på V75 gånger flera. Självklart ska jag även nummer 5 Didi Star med också. Men det här är också ett garderingslopp tycker jag. Avdelning 6. Bronsdivisionens final. Här har vi en väldigt klar favorit i nummer 4 Marrakesh, som jag spikade senast på V75 och vann då. Däremot så var det betydligt längre distans, och jag är lite inne på att det här är en häst som även den är mera stark än snabb. Och jag vill väl sätta en liten varningsflagg på den här favoriten, att man behöver nog gardera. Nummer 2, Reverent Vine, är väldigt tidig för mig. Den spelar jag alltid. Lite personlig favorit så, men gör aldrig dåliga lopp. Jeppson uppe är väldigt intressant. Han har ju väldigt bra form just nu. Vann bland annat flera lopp på V86 igår. Nummer 7, From the Mine. Vann på ett väldigt bra sätt när det blev stallskrik senast. Är han lika bra nu så tycker jag absolut han är värd ett streck. Nummer 6 All-Star blir också bortglömd här, men den tycker jag också är tidig att ta med. Och sen mitt stora drag i omgången då, nummer 10 Royal Navy Neo, som har varit favorit i princip varje gång han har varit ute, men här är han bortglömd eftersom han har bakspår. Björn Goop vet ju dock vad han har att köra med, och
Han har bara förlorat en start i år. Han har startat 5 gånger och vunnit 4. Och jag tycker väl på, har man riktigt bra nerver så kanske man till och med kan spika den. Just nu 9%, då jag tror att det kan bli lite positionskrig där framme när det är många startsnabba och vill vara med om budet första, första biten. Men som sagt, antingen så tar man en rå och spikar Royal Navy Neo, eller så tar man med ett par stycken här. Avdelning 7 tycker jag väl att det andra spikförslaget kommer i nummer 3 Million Dollar Rhyme. Jag trodde, i och för sig så är det fortfarande ganska tidigt nu, men jag trodde den initialt skulle vara ännu större favorit. Läser man 5 senaste loppen den har varit ute i så är det 1 miljon i första pris i 3 utav dem, 600 000 igen och 150 000 igen. Var väldigt bra i jubileumspokalen och blev enbart slagen utav en smygkörd Who's Who. Det som jag tycker är extra intressant den här gången är att Million Dollar Rhyme körs av Ulf Olsson, som i vanliga fall körs av Fredrik B. Larsson, som jag egentligen inte har någonting emot, men jag tycker väl kanske inte att det är Sveriges vassaste kusk. Så rejäl förstärkning på den biten. Jag tror att det blir tidig ledning här och sen ser jag inte riktigt att han ska lägga det här, sett till att han har en helt annan hårdhet och mött helt andra hästar än vad han gör nu. Spårlottningen är ju även hans fördel. Det är många startsnabba hästar, men de har spår utvändigt. Till exempel nummer 6 Spirit Sisu, Eldorado B bland annat. De kommer inte kunna ta en längd och kubba sig till spets här, utan för mig så står står spetsstriden klart och tydligt till Million Dollar Rhyme. Roligast bakom tycker jag väl kanske nummer 11 Barry Kronos, som är lite av en slantsingling om han galopperar eller står hela distansen ut. I V75-guiden här så läser jag att det är barfota runt om första gången i Sverige, och det kan ju vara väldigt intressant, men det återstår ju att se om det blir så också. Det har vi inte sett än. För övrigt så vill jag väl bara, innan jag summerar de två spikarna, att det är väldigt viktigt att kolla på dagen när det ska lämnas in. Som förra veckan fick jag ju ändra. Då pratade jag om Expensive Rivner som skulle gå barfota runt om och jänkavagn. Nu blev det ju ingenting utav någonting där, och då var han ju inte ens nära. Så håll koll på utrustningsdetaljerna. Blinkar det rött på Barry Kronos att dojen har åkt av, då är han absolut värd ett streck. Ska man ha någon mer där bakom så kanske man kan ta Partisan Face som gör bra lopp hela tiden. Det kommer även en analys för söndagen, men tills dess så säger jag tack så mycket och på återseende.